Hey Brother. Vi har 4 ackord i den här låten. Det första ackordet är e-moll. Det tar vi på andra bandet på sträng 4 och 5 nerifrån. Och så spelar vi på alla strängar. Det är 8 gånger vi kör e-moll i början av låten. Nästa ackord är C. Då börjar vi på första bandet och så tar vi sträng nummer 2. På andra bandet tar vi sträng nummer 3. Och på tredje bandet tar vi sträng nummer 4. Så det blir som en trappsteg lite grann. Då spelar vi bara 2 gånger varje gång det kommer. Sen kommer vi till ackordet G. Då börjar vi på andra bandet. Och så tar vi femte strängen. Och på tredje bandet tar vi första och sjätte strängen. Så att man har svårt att ta det här ackordet, då tar man bara första strängen och så spelar man på de 3 nedersta. Sen har vi ackordet D. Då utgår vi från andra bandet. Då är sträng 1, 3. Och på tredje bandet tar vi sträng 2 nerifrån. Och så spelar vi från fjärde strängen och neråt. Vi sätter ihop det här så blir det på det här sättet då. Intro.